Jag ska lösa här ekvationen 3x adderat med 5 är lika med 26. Jag subtraherar med 5 på båda sidor. Så Kvar här får jag 3x stycken x är lika med 26 minus 5 som är 21. Jag dividerar med 3 på båda sidor. Och Då får jag att x är lika med 21 dividerat med 3 som är 7.